Ja I men hallo hallo ja yeah? Hur är det i stugan runt om i Svedala? Är det fett, idag? Ja, som ni såg där på min lilla vindjet, så har jag nu kortat ner den lite. Testar den så här 22 sekunder eller vad det kan bli. Sitter här och ska ta på mig allt mitt guld. Tänkte att det kunde väl vara något idag, dagen innan nyår sin ring och sina grejer. Jävla tramsigt egentligen, men ibland trivs jag med mina gamla artefekter. Vad fan det heter? Prinsymbolen, den måste alltid vara med. Ja, det var lite sådär, några bilder jag tänkte visa. Det är från West Palm Beach. Ni som lirar golf, det där är från um, PGA Honda Classic, ni vet, en, en av världens mest kända golfturneringar. Det finns ju större, men det är en av världens mest kända. I alla fall. Spelas ju i mars varje år. Och ja, jag tyckte det var kul att, när man mixar ner den här introversionen nu till en 20 sekunder, så har man en lång och en kort beroende på hur många bilder man vill lägga in. Så idag gjorde jag egentligen bara det här för att testa. Så eh, testing, testing, one, two, one, two på er. Jag ska också testa de här människorna som bestämmer på tuben lite grann genom att göra en sak nu här inför er. För det första, så ska jag klart berätta om den här bilden också, men eh, där satt jag i eh, en fyrmotorad SAS-vinge till West Palm Beach, eller ja, den var ju faktiskt till eh, New York, för den gången... Var det New York? Ja, det var nog New York och sen bytte jag ner till West Palm Beach den gången. Eh, men då ser man Skandinavien där, Scandinavian Airlines, SAS, och då är ju frågan, gulflaggar om de det som någon fake reklam på mig? Jag fattar ingenting. Vet ni vad jag brukar göra lite då och då? Jo, lite då och då tar jag en rå, med ingefära. Jag hade ju tänkt kontakta det här företaget, för att se om de ville sponsra mig, i min kanal. Jag har inte gjort det ännu, men vem vet? Jag har gjort så där förut, tagit en sån här liten gingerstänkare och, och sagt det där på skoj. Lite då och då tar jag mig en rå. Blir det reklam då? Blir det gulflagg då? Fast att jag inte känner en spänn på det, men att det här företaget, liksom, Rho. De här säljer sig på Coop och Ica när man kommer in. Det är de som känner på det. Jag känner inte en spänn på det, så jag ska kontakta dem och säga att jag har gjort reklam för er några gånger. Har jag sagt det? Jag blev blåst en gång av Svenska Tobaksbolaget. Jag gjorde ju en slinga till dem när jag bodde i Miami och vi jobbade med Svenska tobaksblaget och House of Prince på den tiden. House of Blend heter de. Då gjorde jag en slinga. Det finns bara ett snus, för bruk och behov. Grov. De lovade mig att jag skulle få betalt, men jag blev blåst. Det ja, har man blivit några gånger i business, Av Falkon och så där. Att man inte var försiktig nog på den tiden. Man visste inte... så mycket om avtal och exakt vad det skulle stå i dem. Och det har jag råkat ut för med en dansk jävel för ett par år sedan också. Eh, ja där nya ägarna säger att de ska betala oss snart, men det inte fan. Vi får hoppas på det. Vad skulle jag säga idag förutom det då? Jo, ni såg ju där i poolen, det är PGA-hotellet, Honda Classic Golf. Där bodde vi, jag och min lilla Anna. Och eh, var vi, vi var faktiskt tillsammans den här helgen med... Eh, vad heter han nu igen då? Jag kommer på en namn snart. En av de mest kända svenska golfarna, men han har inte varit bra på många år nu. Men han var där uppe i smeten och han tog med oss. Och vi fick gå med hans familj och vi träffade en massa kända människor, både amerikaner och folk från andra länder. Bland annat den här gubben som har Falsterbo Horse Show. Ja, han är i Falsterbo då, men eh, jag kommer inte ihåg hans namn heller. för delen. Fick så jäkla många visitkort på den tiden. Folk som har varit att träffade en eller två gånger. Fredrik Jakobsson. Freddy Jakobsson hette ju eller heter. Han bor uppe i Hope Sound, det ligger lite norr om Jesper Parneviks ställe där i Jupiter. Freddy Jacobson, han hade faktiskt vår företagslogga på sin bag, den här tävlingen, NetEffect. Myggstiftet då, som heter Mygga här i Sverige. Mygg A egentligen. Och det var jäkligt häftigt att bo på det hotellet. Det var band och party på kvällarna. Jag tror det här var 2017 faktiskt. Här bodde jag. Det här är min pool, säger men det var inte bara min pool, för det var ju fler än jag som bodde där. Men otroligt fint ställe det här. Trappan längst bort vid poolen där som ni ser, där brukar jag ligga på rygg och glåta det här hållet alltså. Förlåt, det hållet. Det där är gymmet och TV lounge och bar där inne På andra sidan är det tennisbanor. Eller en tennisbana, jättefin. Parkeringen går runt sådär. Dit... Di... Alltså, det här är helt sjukt. Ditåt ligger stan då, Atlantic Avenue, Delray Beach. Och det hållet jag tittar åt nu, så att säga, det var precis bredvid huset där vi bodde, så låg en liten hamn där med små båtar och minijottar och så där. Och åkte man ut till Inner Coastal-vattnen och körde ner till Boynton Beach och Boca Raton och kajade till och gick in på lite fina ställen och så. Det var jättetrevligt. Just här bodde även släktingar till mig som jag träffade av en slump. Det har jag nog berättat förut, men för er som inte hört det, så låg jag här i poolen och hade precis slutat in då här, vad kan det ha varit? December 2014. Och då ja, träffade jag faktiskt släkten där, på min mammas sida. Min morsas kusin träffade De bodde några våningar under mig i huset som ligger där på den sidan. Jag har inte vant mig med det här med skärmarna och peka åt rätt håll. Så är det med den saken. Därför tyckte jag det var kul ibland att lägga ut lite bilder så här så man kan ja, berätta lite och, och sådär hur, hur man har haft det. Och vi har ju ett ställe genom en vän och före detta kollega. Det är deras ställe, men det är där vi har vår eh, adress nu och eh, ska ta oss tillbaka dit, snarast det går, både med tanke på pandemin och annat vi håller på med som kan bli de nya grejerna vi ska göra, och det är det då. Men min dröm är att bo här i Delray Beach igen, någon gång så snart som möjligt. Kanske inte just i det här komplexet, men eh, här var jättefint nog. Men det fanns, eh, finns läckra ställen där i Delray Beach, det kan jag säga. Den stan, en liten stad, eh, vann pris sex år i rad som eh, USAs finaste village by the sea, som det kallades. Så det var eh, väldigt väldigt trevligt att bo där. Ska jag kanske göra någon liten film framöver, har jag tänkt med Jag har så mycket filmsnuttar som jag kan klippa ihop nu när man har lärt sig lite mer om hur de här programmen fungerar. Jag tänkte komma in lite på kort bara att vi kör en live idag, 16.00 på StreamYard, men ni kan se den på YouTube. Det är jag, Håkan Bergmark och Tintin, vad jag vet. Jag har bjudit in Christer. Vet inte om han kan eller har tid, men jag hoppas han kan det. Så det här gör jag mer eller mindre bara för att jag vaknade upp här av att det var ett jävla bankande. Och det är några killar här ute i trappen som ska spackla om väggarna. De ska tydligen måla om här. Det är tur att William gör någonting. De, de är bra som hyresvärd på ett sätt, men katastrofala på andra sätt. Men, ja, man får ta det bästa med det sämsta, som de säger här i Falafel City. Det här var jag tänkte på, det var lite såhär, det är skrämmande hur, hur regeringen blåser oss hur makten lurar oss och skiter i precis allting, som är till folkets bästa. De är inte för folkets bästa. Det vet ni själv, de är bara för sin egen makt, men tyvärr finns det väldigt många i min omgivning, och säkert er också, som inte tror det, som på fullt allvar tror på löpet, Aftonbladet, Expressen, de tror på det de ser på Aktuellt och Rapport. Senast idag nu så såg jag en ledare i Expressen, tror jag det var, om Trump, då och om demokratin, att den håller på att smulas samman i världen, på grund utav Ryssland och Kinas beteende. Ryssland då menar väl Ukraina, kan jag tänka mig. Kina menar väl Taiwan. kan jag tänka mig. Och så sa de då att Trump då illa dolde sitt försök att försöka ta makten och behålla sin presidentskap på olaglig väg. Är de dumma i huvudet? Alltså, kolla på Trumps karriär. Är det någon som på fullt allvar tror att han ber, när han vet att hundratusentals människor är liksom äldre och barn och alla med barnvagnar, inga har vapen, när han säger att nu ska vi protestera mot det här V-fusket och annat, så jag vet att ni kommer promenera för min skull och demonstrera utanför Kapitolium. Kom ihåg, vi ska visa andra sidan hur man gör det. Gör det peaceful och gör det gör det fredligt och, och inget våld och inget sånt. Vi ska visa den positiva sidan. Så ser man nu på Rudy Giuliani, om ni ser han. Rudy Giulianis common sense. Han har precis lagt ut en, en, ett avsnitt om de tio värsta händelserna förra året. Där, han visar faktiskt i den filmen när Ashley Babbitt blir skjuten. Man ser pistolen, man ser när hon blir skjuten och så ser man poliser, några stycken, och folk där som är helt och hållet afitma. Helt och hållet och har Bengalow-maffian har ingenting med Trump-supporters att göra. De som var trump som hade klätt ut sig till indianer, till Buffalo Bill. Och ingen av dem hade vapen. Det sägs att någon hade en piska, det sägs att någon hade någon sån där pepparspray. Det sägs och det sägs, men ingenting sånt användes ju. Sanningen är att de ljuger och ljuger och ljuger. För Donald J. Trumpeten... Han ringde och mejlade Pelosi och bad henne sätta in 10 000 militärtrupper. För att freda Kapitolium så ingenting skulle hända. Det är ingen, ingen som tar upp den sanningen. Det är ingen som tar upp den sanningen med datorn från helvetet. Med Biden då. Where's Hunter? Var är Hunter Biden? Det är en kriminell familj Biden. När jag säger det, så här, Det är en kriminell maffiafamilj som har stulit pengar, förskingrat pengar, droger prostituerade, hela skiten, det är en jättekriminell familj. Hunter har gjort sina grejer som son, men toaletten och frugan, Fake Dr. Gill, de är överkriminella. Precis som Crooked Hillary. Och vi ska bara ta det. Och det är så lätt för dem att blåsa oss. Samma som Annie Lööf och Fylle, Kajan, Haggan, Maggan nu och de här andra, vidriga häxan från Limhamn, stenad vi. De bara ljuger. De ljuger och ljuger. Det är det som kallas för domestic, alltså inrikes -terrorism. Att de helt enkelt skiter i att de vänsterliberala socialistkommunisterna förstör allt de rör vid. Allt de rör vid förstör de. Och historien visar det också. Det är ganska intressant. Jag såg den här videon som jag länkade häromdagen. Om ni såg den amerikanska killen. Om ni inte har gjort det, så, så gå tillbaka till Tror jag förra, förra avsnittet så la jag en länk där i, mina, i mitt eget kommentarsfält. Jag la inte in det i själva kanalens kommentarer. Utan i en vanlig kommentar där ovanför era. Så la jag en länk på en låt som heter... Eh, Nånting med I'm not alone eller nåt sånt där. Va? I am not alone eller Am I alone, kanske den till och med. Den låten finns det en live-version på som ni kan leta upp på YouTube. Den är fantastiskt bra. Där berättar han för publiken han lirar den här låten om att... Eh, han sjunger till och med en mening i låten om att de som styr nu förstör allting som han lyckades med. Och då kan ni förstå vem han är. Det är såklart... Trumpeten. Och Han lyckades med väldigt väldigt mycket under sina fyra år. Sen så finns det ju saker man kan klaga på på honom. Men det är bagateller om man jämför med de resultaten han har som president. Han säger så häftigt i den här låten, där, om ni lyssnar på den där som ni, ni kan hitta lätt genom att bara skriva hans namn på YouTube, så kommer den upp, den är väl en 15 minuter lång version. Men han snackar och berättar, så säger han så här, är det inte intressant ändå, säger han som en sak, att alla de här statyerna som har Fitma och Bengali och maffian river ner runt om i USA, och då under den här perioden 2020, och en bit in i 2021, är det inte intressant? Och så viskar han så här liksom att de är så blåsta, de här vänsterliberala socialistkommunisterna och de här Fitma-rörelserna och maffian. så de inser inte ens att alla de statyerna de slår sönder och river ner, det är så att säga monument av demokrater. Det är sina egna demokrater de river ner allihopa. Vem startade KKK? Demokraterna. Eh, av alla... Eh, ledare i USA och av alla tusentals slavägare, så var alla slavägare och de som kämpade för att behålla slaveriet, utom åtta stycken demokrater. Allting i USA som är skit är gjort av demokrater. demokrater. Påminner det om någonting? Påminner det om att här i Sverige att allting som är skit, det görs med en makt som leds av socialdemokrater. Det är helt otroligt. Ju. Jag säger inte att det var en drömvärld med Palme och Feldin och Carl Bildt och, och fram till Reinfeldt. Va? Men mycket var ju bättre med, med, med den M-ledda ledningen då, de första fyra åren. Det började väl lite innan hjärtan och det här när han ballade ur och de ballade ur. Och sen har det varit eh, sju svåra år som Bibeln talar om. Det är inget konstigt, det är inget konstigt, va? Det är ingen snack om saken. Om man tittar nu på vad de har gjort under alla de här åren, för att ljuga för folket. Vi ser nu att eh, de stora medbolagen i USA, de flesta är väl därifrån, finns ju även här och i England och så, men de allra flesta medbolagen, de är inte intresserade av folkhälsan. De är bara intresserade av att sälja så mycket som möjligt, och tjäna så mycket som möjligt, på folkets bekostnad. Jag ska göra ett helt program längre fram om det som förstör hela USA, när det gäller fetma och övervikt. Så fort jag börjar prata om viktiga saker, så börjar det klia. Skål. Det var snabbt fake -vitt. jag ska sluta med det, efter nu. jag tror inte de är bra. jo och Det programmet kommer att bli väldigt intressant. Jag kan bara dra en snippet av vad det ska handla om. Jag såg en film i natt faktiskt, konstigt nog. Jag kunde inte somna igår kväll, massa var så bra. Eh, som handlar just om den här mannen, Ansel Keys. Som ljög och ljög och ljög. Och en enda man med sitt team lyckades få hela USA att bli feta som grisar. Inte sagt att inte det inte finns smala och fina och bra människor i USA. Men det är ju trots allt det landet som leder VM i fetma. Och det var när de började säga till folk att de skulle vara rädda för smör och fett. Att de skulle äta lightprodukter, produkter fullproppade med socker. De gjorde den här kostcirkeln, pyramiden, som, där basen var kolhydrater, bröd, pasta, ris. Och sen gick det upp, och det minsta var fett man skulle äta. Sanningen är, som vilken smart, intelligent människa som helst kan räkna ut, att det är tvärtom. Den ska vändas upp och ner. Och den här filmen som jag ska gå igenom i detalj när jag gör det avsnittet efter nyår någon gång, den visar så tydligt på hur alla människor som går på de här olika klinikerna idag och får hjälp med kosten, de kan reversa, alltså ta tillbaka sin diabetes typ 2 till noll. Redan efter en, två veckor kan de sluta både med sprutor och tabletter. De flesta som har riktiga problem, det tar en till två månader så behöver de inte ta några mediciner längre, varken för högt blodtryck, eller för sin diabetes typ 2, pratar jag om då. Därför att det sitter i maten. Och diabetesförbunden, de går ut och säger att man ska äta som vanligt, och sen ta den här tabletten, vilket de vet leder till sprutor. På tal om sprutor. Så det gynnar ju inte diabetesförbunden, som är sponsrade av läkemedelsbolagen, att säga till alla, för guds skull, ät inte socker, det som kallades sockersjuka förut. Utan ät som vanligt och, och ta en kaka, behöver bara ta en tablett till. Men vänta nu här, du förstör hela ditt system och du blir bara sjukare och fetare. Det handlar inte bara om fettman. det handlar om ledverk. det handlar om reumatism, det handlar om Parkinson, Alzheimers, saker och ting som finns i gluten och mjöl som totalt kvaddar hela hjärnan. Men jag ska inte bli långrande med det nu, för det ska bli ett väldigt intressant avsnitt, eftersom jag ska själv ändra till den här det här sättet att leva. Därför att jag har inte diabetes, men jag tror att det är prediabetes. Det är de flesta som har några kilo för mycket och som äter för mycket pasta och ris och potatis. Sånt som jag älskar att äta, men som jag vet att jag inte tål. Alla är olika insulinresistenta. Vissa tål det bättre än andra. Men ni kommer bli väldigt förvånade när ni ser den filmen, för jag kommer länka den när jag är klar med det avsnittet. Den är en och en halv timme. Det är något av det bästa jag sett. Det är både kända och okända läkare, vetenskapsmän, det är forskare, det är idrottsmän som sprang maraton, som liksom blev långsammare och långsammare, och som sen när de vände på det och började käka oliver, olivolja, smör, grädde, kött, fisk, och tog bort pasta, ris, potatis. Nu, på äldre dagar, springer bättre tider än när de var unga. Så nej, det är fejk. De ljuger och ljuger och ljuger. Livsmedelsverket ljuger. I USA är det ju då den myndigheten som såklart jag har glömt namnet på just nu, men det är de som rekommenderar rekommenderar the daily intake of nutrients, att man ska äta 2000 kalorier om dagen ungefär i snitt, och så ska man äta då så här mycket kolhydrater, så här mycket protein och så här lite fett, när det själva verket är tvärtom som är sanningen. Men det är klart, de sponsrar även alla bönder som odlar vete och korn, och alltså majs och, och, och alltihopa, va. Och om de företagen skulle gå på röven, ja då påverkas hela totalekonomin. Det är bara att gå in på Nika Maxi, eller om ni har varit någonstans i USA, så kan ni ju se, där är det ju ännu värre än här. Men har ni tänkt på det någon gång när ni går i Nika Maxi? Det är långa rader, fullproppade med godis, fullproppade med flingor, alltså cornflakes, men ta de andra, kalaspuffar och de här amerikanska, fruit Loops och grejer, det är bara socker, socker, socker. Och så kolla på alla lättprodukter, lightprodukter, som är bara skit som innehåller ingenting. Det är plast. För när man tar bort fettet ur mat, så smakar det ingenting. Därför måste man tillsätta socker istället, som gör att man blir tjock, som en gris. Så det ska jag göra ett avsnitt av, och det ska inte bara handla om kost och det. Det ska handla om den filmen, men det ska handla om hur regeringar ljuger för oss. För regeringarna ljuger för oss, stödda med hjälp av media som ljuger för oss. Förutom då fria medier som har börjat försöka avslöja saker och ting. Och det gäller alltså mediciner, det gäller vad vi ska äta, det gäller vad vi ska dricka, det gäller vilka mediciner man ska ta, och nu ljuger de om det här irset som för länge sedan skulle slagits ner genom att säga till folk att här är de mediciner ni ska ta direkt om ni känner symtom. Inga överdrivna tester hela tiden, inte överdrivet skrämselpropaganda, bara håll lite avstånd, tvätta händerna, ge fan i den där spriten, det är bara skit. Det är inte det, är inte det som smittar. Kör bara två låvatten vatten, det är det enda som behövs. Det smittar bara på, genom an, näs, andning och näsa och så där. Ytterst två kan få det genom att du petar på någon i näsan och stoppar i ditt eget öga och sånt. Det, det, det är skröner och skitsnack. funkar inte så. Man ska leva som man gjort innan med hälsa när det gäller just den här biten. Ett vax ska man ta om det är testat i 10-15 år, som man vet att tar man det här, då blir man inte smittad och man kan inte smitta andra. Det vi håller på med nu är precis tvärtom. Som jag sa till någon igår som till slut lyckades hålla med mig, eller lyckades, jag lyckades få honom att hålla med mig. Är det inte märkligt att alla ni som har vaxpass, ni får gå på ställen där vi inte får komma in. Ni får gå omkring där och trängas och smitta ner varandra. Det är så hugaligen blådumt. Så man bara skrattar. Ja, sorgligt är vad det är, sorgligt är vad det är. Det är lögner och förskingring. Från våra högsta ledare, till våra mindre ledare. Till medien. Och de sitter där och smilar. på TV4 och SVT, hallåtjejerna där. De smilar. när de pratar om att nu blir det nya restriktioner. Vad smilar du för din subba? Det blir sämre och sämre där ute hela dagarna. Det blir bara värre, det blir skit i Och du sitter och smilar. du skulle gråta medan du säger det här. Du skulle säga att du inte vill ha det på det här sättet. Nej, de vågar ingenting. De får ingenting. Om man läser den ena dummare artikeln efter den andra i vanliga tingar som DN och Sydsvenskan, S SVD, Expressen och after. men varför läser du skiten då? Jo, jag läser skiten för att jag vill jämföra med den informationen jag får från mina favorittubare och mina favoritrumlare, så att man kan se att jaha, ni visar fakta, det kan man ganska enkelt bevisa. Det är inte svårt att bevisa viss fakta. Och det man ser då på löpet och på SVT Rapport, det är så fullproppat med lögner. Och folk sitter där och har suttit där sista 10, 20, 30, 40 åren och tittat och tror att det är det här, så är det. Tänk er bara hur många som inte tyckte om Trump. Fast att de borde ha jublat och bett om en sån president för länge sedan. Folk borde gå, borde gå ner på Kne Sverige och tigga och be om att någon skulle komma och göra det han gjorde. Ska jag rabbla lite bara av vad han gjorde, så ni som inte känner till varför jag gillar Trump, eh, varför jag vill ha en sån person som honom som statsminister i Sverige. Tänk att det kommer en företagsledare som alla älskar. I stort sett älskade alla honom innan han började snacka om att han skulle försöka bli president. Han hade businessmotståndare som alla andra, men tv ska älskade honom. CNN älskade honom. Saker som äger, eller boss för CNN ett tag till. Han älskar Trump, han vill göra en serie imorgon, För Trump hade det populäraste programmet i 14 säsonger, The Apprentice. Jag tror det var CBS som körde den. Och han lyckades med allt. Så säger folk, så att han hade tre konkurser bakom sig. Så so what? Det finns massor med företagare som gått i konkurs och sen lyckats igen. Saker och ting händer, både med börskrascher och annat. Men han, han tog tag i det och han lyckades fixa sina bolag och han blev stenrik miljardär på smart och bra och ganska ärligt sätt om man jämför med Soros, om man jämför med Bill Gates, om man jämför med många andra. För att inte snakka om toaletten Bidén. Ja, då säger någon kanske att han ärvde 200 miljoner av sin farsa, han är född rik. nej, nej, nej. Bullshit. Han gick i militärskola, han gick i business -skola, han pluggade och studerade, han jobbade som en slav för sin farsa, i Bronx, förlåt, Brooklyn, eh, Queens var det till och med, sorry, i Queens, och de farsan ville vara kvar på den sidan, på östsidan om Hudson River, eller East River. Va? Mm. Eh, blandar alltihop, Hudson River, East River och, och... Nej, jag tror att det är Hudson. We're going down in the Hudson. So anyway, man räknade så, ja. Just det, okay. mm. Sen då frågan sin farsa, jag vill bygga på Manhattan, och då lånar han en miljon dollar som han betalar tillbaka inom ett år. Det här med 200 miljoner, det var ju sen när Pappan dog och han ärvde ett imperium, men då var hans eget imperium redan mer värt än det. Så allt det där är också medialängder om honom. Så vinner han till slut mot de här 16 republikanerna som han slog ut ganska lätt genom att säga sanningen. Det här har ni gjort, ni är värdelösa, ni har sabbat USA, nu måste jag rädda det. Sen sa han samma sak om Hillary Clinton och han vann. Och vad gjorde han då? Jag ska bara ta några enkla grejer. Han styrde upp allting med NATO. Allting med Kina, allting med Nordkorea, allting med Sydkorea, allting med Iran. Han löste alla problem med det här jävla töntiga Iranavtalet som han gick ur, som var katastrof för världen och för USA. Iran hölls på mattan, kunde inte göra någonting. Han gick ur paris climate Accord. Parisavtalet som är en fullständig katastrof, som inte gjorde någonting annat än att USA betalade mer pengar än alla andra länder tillsammans, för ingenting. Till län, för länder, Kina, Ryssland, Indien, alla som inte gör någonting. Ingen gör någonting åt klimatet. Under den tiden Trump var president, minskade de utsläppen i USA mer än någon annan president har gjort i modern tid. Han såg till att USA fick bara efter olja, frack efter gas, öppna upp kolgruvorna, clean coal. USA var independent, energioberoende, för första gången ever, eller på 50 70 år, beroende på hur man räknar. Nu, Tiger och ber Toaletten, den OPEC kommer att få köpa olja, men de sa nej. USA befinner sig i en energikris som Trump hade löst, som man kan lösa igen genom att bara öppna upp för olja, fracking av gas, naturgas och clean coal. För det finns sätt att göra kolen ren. Militären, han restaurerade hela militären, såg till att världen fick respekt för honom igen. Han såg till att Natos boss blev överlycklig till slut när han förklarade att varför ska inte medlemsnationerna betala de här två procenten av BNP som de har skrivit under för? Åh, oh, Trump vill att vi ska betala. Ja. Och så frågar de länder så varför har inte ni betalat? Nej, det är ingen som har begärt det av oss. Alltså, han snodde till sig pengar och byggde muren, vilket han skulle ha fått hjälp av kongressen göra, men de var emot, emot, emot. Saker som de själv hade pratat om i 30 år. Som att flytta ambassaden och göra Jerusalem till huvudstad istället för Tel Aviv. Allting han sa, han fixade avtal som ingen har fixat med arabländer. Så att Israels apelsiner, Jaffa Jaffa, säljs med israeliska reklamskyltar med blå och vita flaggan i arabländer på deras torg. It's unheard of, det har aldrig hänt. Han sänkte arbetslösheten till, till nära nog noll, om man tittar. Lägsta arbetslösheten för svarta, hispanics, eh, kvinnor, asiater, alla minoritetsgrupper. Lägsta arbetslösheten. Miljoner svarta slapp eh, tiga av med matkuponger, food stamps, för de fick jobb istället. Sju miljoner jobb första två åren skapade han. Han fick företag att flytta hem till USA, som hade flytt tidigare, på grund av skattetrycket. Han gjorde den största skattelättnaden för företagare, för medelinkomsttagare, för låginkomsttagare. Kolla vad bensinen kostade. 1,89. Nu mellan 6 och 8 dollar. Kolla på priserna på mat och dryck. Det har gått upp med, alltså en grej som kostade 3 dollar, kostar 5-6 dollar nu. Så det var inte bara det att han sänkte skatterna. Och de rika fick största skattesänkningar. Ja, men det är väl klart. Har man stora företag och du inte ens behöver betala federal tax, du betalar bara state tax och, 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 och till den anställ, alltså in, tax då, i den staten, inte i Florida, för där är det zero income tax. men i alla fall. Då blir det ju billigare för alla. Om du är en vanlig familj med en bil, kanske två som är vanligt i USA, då har två, tre barn och en hund och ett hus. Om du då har din budget och du, och du, och du tjänar netto 1000 till tusen dollar, vi säger att du får in en eller du, du, du minskar dina utgifter med 8-18 000 kronor i månaden. I en mellanamerikansk familj. Tror du att den familjen bryr sig om en miljardär tjänar 500 miljoner extra? Det, har väl för fan, det skiter väl han i då. Jag lever i mitt liv, du lever i ditt liv. Ska jag, ska jag säga nej till alla förbättringar för att någon annan får det ännu bättre? Knappast att du gör det med hunden, och barnen, och huset och försäkringar och elräkning och skit. Kolla vad elen kostar i USA. Nu. Kolla vad den kostar här. Allt blev skitbra under Trump, tills pandemin kom. Sen använde de den mot honom, trots att han gjorde det mesta av det bästa. Han stoppade flygen från Kina redan i januari 2020. Det blev han kallad rasist för. Han stoppade planen från EU strax efter. Han startade Operation Warp Speed, som på rekordtid utvecklar de här vaccinen som jag faktiskt måste säga till Trumps försvar, det gjorde han ju med goda avsikter. För att läkemedelsbolagen kom ju till honom och han sa okej, okay, okej, okay, vi måste fixa ett vaccin, finns det en grund för det? Ja, det finns det här grund, sars cov 1 som fanns 2003. Och I kid you not, ni som missförstår media igen, Trump sitter inte och säger den här intervjun med hon den här svarta tjejen Candice Owens, och han satt inte där med Bill O'Reilly Heller och sa någonting som är i närheten av ett mandat. Han sa, ja, jag har tagit tredje dosen, för att hans läkare har väl rekommenderat honom att göra det. Personligen tycker jag inte att han skulle ha tagit någon dos, för han är ju tillfrisknad och har varit immun. Men är du äldre och din läkare säger att dina antikroppar har sjunkit så pass mycket, Mr. President Trump, så du måste faktiskt ta vaccinet. Ja, det är klart att han vill visa att man kan lita på det vaccinet som han har varit med och skapat, men han har inte suttit i labben och gjort det. Han har ju tänkt på det för att det var ett sätt att få fram någonting som skulle skydda. Vet ni vad skillnaden är på Trump och Biden och alla andra i världen, dessutom när det gäller det här med vaxen? Han säger att det ska vara frivilligt, inga mandat. Han säger att masken ska vara frivilligt, inga mandat. Han säger att man ska satsa på förebyggande mediciner, det, det, det gjorde han ju också. Han pratade om hydro, oxidaxi, och den som heter den ivriga mäktiga tinen. Han pratade om de två, redan från månad ett av pandemin. För han menar på att det är antivirala mediciner. Och nej, han sa verkligen inte att man skulle spruta in klorin eller, eller handsprit i kroppen. Utan han tittar på Dr. Fauci och hon, burks eller hon hette. Och så gör han så här. Blinkar med ögat och skojar. Eftersom det dödar virus utvändigt, tror ni inte direkt kan göra det invändigt? Alltså, han hade ju humor, killen. Han skojade om en jävla massa grejer. Det var ingenting han sa på allvar. Samma sak som när han åkte ner för rulltrappan där i början, när han sa liksom, ”Mexicans are bad people”, de är våldtäktsmän, de smugglar knark och dödar barn. Tror ni att han menar alla mexikaner då, så som Hillary och demokraterna sa? Tror ni att han menar äldre kvinnor, äldre män, skötsamma, de som går i skolan, de som var i Mexiko Jehovas vittnen, mormoner, vanligt religiösa? Poliserna som kämpar, de poliser som inte är korrupta. Nej, han menar ju såklart de mexikaner som är kriminella. Nej, då är han rasist. Då menar han allihopa. Jävla idioter. Och så går folk omkring här i Sverige, vänner till mig, i fyra, fem år. Trump är rasist. Han är det i huvudet. Han är det, han är det, han är det. jag har bara hört det någonstans? Det står i tidningen. Get the fuck out of here. Jag blir så trött och tröstlös, heter det? På så många idioter. Ja, Det var bara lite om det. Aldrig funnits en bättre president i USAs historia. Hade han, hade han inte förlorat det här senaste valet, jag hoppas att han vinner nästa, så hade vi inte varit någonstans där vi är idag i hela världen. Vet ni varför? För han hade inte kört på mandat. Han hade gått all in. Ni vet hur han var för avregleringar. Han hade avreglerat allting med det ivriga mäktiga tinnet. Han hade avreglerat allting med hydro, oxidaxi. Han hade pushat att alla ska ta det här nu. Ni som vill vaccinera ta den här dubbla dosen, sen räcker det. Sen får ni bli smittade, för då blir ni mindre sjuka och sen är ni immuna. Det är den linjen han hade gått på. Och då är det Sverige, Tyskland, Italien, alla hade gjort som han sa i det läget. För det är trots allt de amerikanska läkemedelsbolagen. Då hade fisen och, och, den, och den moderna och, och Jonsson och Jonsson och Karlsson och Karlsson, då har de fått tänka om. Då har de inte kunnat pusha det här vaxet. Då har de fått pusha det ivriga mäktiga teamet, Och hyrde de istället. Kunnat tjäna e enorma pengar på det också. Nej, så att det är ingen jävla myndighet som sitter och tänker på folkets bästa. Det är makt, pengar och korruption, alltihopa. Så finns det en och annan ärlig, men det är fan inte lätt att hitta så. Alltså. Okej, okay, vi stänger väl butiken för idag, tycker ni inte det? Eller vill ni att jag ska prata mer om någonting? Nej, inte det? Okej. Okay. <laughs> Live 16.00 med Tintin, Håkan Bergmark och mig själv. Hoppas att kanske Arje är med, kanske är Swexit. Får se vem jag får tag på. Eh, så eh, får jag väl göra så att jag i förväg önskar alla ett gott nytt år 2022. Kan inte bli sämre. Ja, det kan det, men jag vill inte säga det. Så att jag säger att det kan bara bli bättre. Jag ska göra allt jag kan för att förbättra för mig själv, för min familj, för mina vänner, för mina grannar, för alla jag känner och för alla er, TUBEN-familjen. Okej, okay. see you later, idag igen. Peace, love and understanding från TV-Tim Sweden, always with you.